Pivnijo, bez konstanten o, så dom tvålinjerne 60x pluss oi minus 30 lika med 0, og 150x minus 30y pluss 90 lika med 0 parallelle. Det betyder K1, K1 lika med K2. Så vi skal bare lete efter først. Okay? Så har vi 60x pluss oi minus 30 lika med 0. Så vi tar pluss 30 der, minus 60x der. Så har vi oi, både ledd også, og dermed 30, så drar vi 60x. Så den her blir 0. Den her også blir 0, så a multiplicerer med y er like med. Om jeg kanskje gjør det i form y er like med kx pluss m, så det blir lettere for dere å se. Minus 60x pluss 30. Det vil säga mitt k-värde i den andra är negativ 60 dividerat med a x plus 30 dividerat med a. Det här är vi intresserade av. Okej? Okay? Och den andra ska vi leta efter. Så har vi 150x subtraherar med 30y och därmed 90 är lika med 0. Så om vi har subtraherar 150x där och subtraherar även 90, så subtraherar vi 150x där och även 90. Båda led då. Så den här blir 0 och den här också blir 0. Så har vi negativ 30y är lika med negativ 150x. Så det här med 90. Ja, och då har vi negativ 30 där, så vi måste dividera båda led med alla termer med det jag med 30. Oops, försvinner det. Negativ 30. Så har jag y är lika med 5 x adderar med 3. 3. Så är jag intresserad att det ska vara lika, så k1 är lika med k2, så k1 är negativ 60 dividerat med a, k2 är 5. Och då multiplicerar vi båda led med a, båda led med a. Så har vi negativ 60 är lika med negativ 5a. Dividerar vi med negativ 5. Dividerar vi negativ 5. Det blir 1. Så a är lika med 63. 50 och 2 till. Och det är 12. Positiv 12. Så de blir lika. Vi får se nu. Är lika med 5. Nej, varför blev det negativ direkt? Ja, det är fredag. Positiv ska vara. Det är därmed positiv, så blev det negativ 12. Tänkte väl. Okej, 60 dividerat med 12 blir det. Negativ 12 blir det positiv 5. Ja, det blev det. A är lika med negativ 12.